God afton alla där ute i cyberrymden. Så här några dagar efter, ja vad ska vi kalla det? Revolutionen. Efter påsken 2022 så är det några ding-dong-tokskallar som fortfarande går omkring och stöttar galningarna som attackerade polisen i Sverige. Och inte bara polisen, de attackerade ju alla möjliga. Hur som helst, det är fortfarande en hel del som stöttar dem. Tokvänstern är det. Det är de som går omkring det. Allt berodde på den där galningen, Paludan. Allt är hans fel. Hade det inte varit på grund av honom så hade de aldrig gjort det. Och därför behöver vi blasfemilagar i Sverige. Ja, det är tokvänstern som tycker att det är väl en bra idé. Sen finns det lite vettigare människor som ser det från den andra sidan, va? Att nej, det är faktiskt deras eget fel. Vi ska inte ha blasfemilagar i Sverige. De är helt enkelt vanliga, kloka människor de här, va? De tycker att det var faktiskt idioterna själva som gjorde de här idiotgrejerna. Och vi ska ha rätt till yttrandefrihet i Sverige. Mm? De människorna finns och pratar lite av och till i media de också. Men tyvärr har jag lagt märke till en sak. Trots att de står för yttrandefrihet och säger det de bör säga, att Paludan, han har faktiskt rätt att göra det här, va? Han har rätt att bränna Koranen. Trots att de säger det, så är det väldigt många av dem som inte kan låta bli att också säga att de gillar inte honom. De gillar absolut inte honom. Vi har till exempel Jimmy Åkesson idag. Han sa att han tyckte att Paludan var en idiot. En idiot alltså. Mm. Trots nu då att Jimmy Åkesson stod bakom det här med yttrandefrihet och så. Och att det faktiskt inte var Paludans fel det som hände. Va? Men ändå var han en idiot. Det ville Jimmy Åkesson står för. Och så har vi Henrik Jönsson. Han yttrade sig som att Paludan har en beklämmande provokationsiver som bör bemötas med skarp kritik, hårda ord och bättre idéer. Jaha. Jag har sagt det förut och jag säger det igen. Don't shoot the messenger. Va? Paludan är inte en idiot. Han är en man som vågar säga att kejsaren är naken. Och han gör det för att väcka alla idioter som
går omkring och sover och tänker att det är nog faktiskt så att kejsaren är väl inte naken. Det är bara de själva som är för dumma för att märka kejsarens riktiga fina kläder. Va? Och sen när det plötsligt kommer någon och säger att kejsaren är naken, då inser de, jaha, kejsaren är faktiskt naken. Men han som sa att kejsaren var naken, han är allt en riktig idiot, va? Och bör därför bemötas med hård kritik och hårda ord och bättre idéer, va? Han har ju en riktig provokationsiver. Beklämmande. Han är en idiot. Verkligen, verkligen. Grejen är den. Det finns inte bättre idéer. Vad som behövs nu, det är att bränna fler koraner. Va? För de som behöver öppna ögonen, det är de som inte fattar vad som pågår. Och det är också de islamister som inte fattar att i Sverige så får man bränna koraner. För det kan ju vara så att de inte riktigt har insett det. Och när de förstår att man får bränna koraner i Sverige, ja, då kanske de inte vill bo här längre. Va? Så kan det vara. Så att bränna koraner i Sverige och på det viset öppna ögonen både för tokstollarna som inte fattar att vi har islamister från bronsåldern här i Sverige. Och öppna ögonen för dessa islamister också. Det är det vi behöver. Det är det enda sättet. Det finns inga bättre idéer. Om man hade försökt göra det på ett annat sätt, vad hade hänt? Jo, det ska jag tala om. Då hade man snabbt blivit anklagad för att vara en islamofob. Och kanske en rasist. Mm. Men nu då, efter vad som hände den här påsken, så har ju Paludan visat, eller det är faktiskt inte han som har visat, det är ju de här galningarna, de har visat att det handlar inte om att någon är islamofob eller rasist. Utan vad det handlar om är att kejsaren är naken. Kejsaren är naken. Paludan är ingen idiot. Vad han har vågat göra, det rena hjältedådet. Ja, just det. Så det här att kalla honom för en massa saker och trycka ner honom på det här viset, va? Samtidigt som man står bakom yttrandefriheten. Det tycker jag är lite ynkligt. Rent av tämligen ynkligt. Ja. Så tycker jag. Om du har någonting att utveckla dig om, skriv i kommentarsfältet. Och klicka att du gillar, såklart. Va? Och sprid till alla dina vänner och bekanta.
och prenumerera. Klicka på klockikonen så att den skälver. Och swisha en liten peng till 0730 46 70 53.